synder av teknisk troblagon. Vad ska vi löpa bara här Mali och så får vi ett först till Mali om. Fucka just. Tid må halda okkom til gåa videre bei sjankair og sånne at vi hava et synder og troblagon vid teknikk og samskifte. Hundan hent her. Det är helt galt. Vi har ner. Det säger inte helt klart. Det kan kanske tro i. Nu leip är i texten och chamar, men det som jag skulle säga var är att ja, tyvärr så inslaget framvis inte klart. Vi kvöld legger vi fire vi flåpalte, alt andre lukan.